Just det. Och nu. Men sen så... Vad hände sen egentligen? Väldigt mycket. Jag gick från det ena till det andra och jag var fri och glad. Ledsen ibland. Men det viktigaste av allt var att minnas tillbaka till... Kommer ni ihåg när man var liten och var på disco? Kommer ni ihåg det? Disco. Det hette så då, inte klubb. Diskotek. Ja, vi har diskotek idag. Högstadiet. Wow. Och då var det alltid den här låten som spelades. Och då tänkte man, hoppas. Det gick bra ibland, ibland gick det sämre. Men det var alltid den här låten som man väntade på. Och den kom alltid i slutet på disco. Some journey.